Återigen varmt välkomna till ett nytt innehållsrikt program om mordet på Olof Palme. Jag har tidigare intervjuat agenten och lyssnat på hans uppfattningar kring vad som har hänt på mordplatsen den 28 februari 1986. Agenten har suttit i en liten intressant position med tanke på det han berättar i sina program. Det som också har hänt nu det är ju att Claes Hedberg, författaren, diskuterat agentens uppgifter som han har berättat i de olika programmen vi har gjort med agenten. Jag har nu fått upp agenten här på telefon och jag tänkte att vi skulle prata lite grann om det som bland annat Claes Hedberg har nämnt och kritiserat agenten för. Vi kommer att prata om innehållet då i förra programmet när agenten diskuterar bland annat Claes Hedbergs teorier och även om det som gäller Viktor Gunnarsson, 33-åringen. Vi kommer också att prata en del om det intressanta förhållandet mellan Sydafrika, kanske CIA och KGB. Vi har mörkläggningen som vi också ska diskutera. Har det här varit en mörkläggning? Claes Hedberg har ju ställt en del frågor i programmet om uppfattningen kring agenten och hans uppgifter när det gäller förklarade teorier. Och även en del som kommer inifrån underrättelseverksamheten. Och sen ska vi också diskutera alternativa förklaringar. Och framförallt då det här med Cosi van Tutte. Välkommen till programmet, agenten. Ja, men tack så mycket igen, Thomas. Det blir många program här. Det var jag kanske inte räknat med, men det är kul. Lite ja. Mer än vad vi trodde från början. Vi skulle bara göra ett program, sa vi. Ja, visst. Alltså, vi skulle kunna, alltså, det är roligt att prata med. Ni skulle kunna göra hur många program som helst egentligen om saker, tror jag. Det finns så mycket att prata om, förutom Palmemordet. Jag tänkte börja med att rikta ett tack faktiskt till alla kommentarer, till alla duktiga svensklärare där ute som har hjälpt mig att rätta till lite saker. Och det heter alltså falsarium och inte falsifarium som jag sa. Tycker för det är falsifarium låter rätt kul, alltså, men det är falsarium. Och sen heter det naturligtvis inte distributionsavdelning, va? Det hade ju varit den raka motsatsen till vad det var, utan det är destruktionsavdelning. Va? Det var ju lite roligt att man råkade säga det, va? Och sen så heter det ju faktiskt revolver om det är en revolver och inte pistol. Så det var ju bra att jag fick lära mig något nytt då. Och jag är inte mindre ödmjuk än att jag kan liksom acceptera att jag sa fel liksom. Och det bevisar ju ingenting i sak liksom. Utan det gör lite snurrig ibland liksom. Jag har mycket att tänka på min sak alltså. Och det hade varit lätt för oss att bara klippa om det och klippa bort det efterhand. Det är inte så att det är någon direktsändning liksom. Så jag tror inte det skulle ha stor betydelse, men det är tydligen det folk hängde upp sig på det. Det är sådana här små liksom, mikroförsök till karaktärsmördning liksom, som de försöker med när de inte kan möta teorin. Åh, oh, yes, han sa fel någonstans. Liksom. Då lyfter vi fram det istället. Liksom. Men det är klart att det är inte så att jag har någon taldyslexi. Liksom, utan det är bara att man är lite stressad och förvirrad. Så råkar jag säga fel. Men det är inte så intressant tycker jag. Det som däremot är intressant är ju det här med klassen nu, va? Claes Hedberg, som tycker att han ska gå ut och kritisera mig. Och det får han gärna göra. Och det är smickrande då att han har gjort en video tillägnad just mig faktiskt. Och då säger han ju då att jag låter säker på min teori. Och att jag låter väldigt övertygad. Jag vet inte riktigt, vad ska man göra då? Ska man vara osäker på sin teori? Liksom? Det är väl klart att jag är väl säker på att min uppfattning stämmer, annars skulle jag inte gå ut med det här, skulle jag gå ut med någon gissning liksom. Det får ju stå för honom i sådana fall då. Sen är det ju så att jag har ju sett en del av hans seminarium och sånt här och föreläsningar. Det är inte direkt att han själv låter, han säger ju så här var det var så här gick till och så vidare så flera gånger, så att han går ju också ut jättehårt med sin teori liksom. Och det är väl lite av problematiken liksom kring det som har hänt, att han har gått ut väldigt hårt med en teori kan man säga. Ja, och det var inte riktigt min mening att det skulle bli någon liksom tuppfäktning av den här medverkan i din YouTube-kanal. Liksom. Jag trodde inte man skulle gå ut och hugga på varandra. Liksom. Jag trodde inte det var upplägget. Liksom. Men nu är handsken kastad av Claes. Och då måste jag ju svara på hans video liksom, när han lägger ut en sån här grej. Och det ska bli intressant, minst sagt. Alltså. Claes har ju pratat... Om dig i förra programmet. Är det något speciellt du tänker på när det gäller de synpunkter han har gett på
på Ja, dig med visst. pejlar, Vi inte väl? kommer gå, jag kommer gå igenom varenda grej han har sagt som jag kommer ihåg. Och det som har hänt, det blir ju att det blir väldigt jobbigt när man inser att 33-åringsspåret och Sydafrikaspåret egentligen är samma spår, va? Och att de bevisen klumpas ihop till en påse från två håll. Då blir det ju svettigt för de som har alternativa teorier, va? Det börjar bli jobbigt helt enkelt. Jag tror att det är det det handlar om. Och sen det här med startpistolen som tas upp som ett bevis i teatermordet då. Men det är ju förmodligen en del av mörkläggningen, va? Så säger man då att det är en mörkläggning. Ja, och sen tar man upp delar av mörkläggningen som bevis. De villospåren som har lagts ut då, ska man använda det då å ena sidan ibland och ibland så säger man att det är mörkläggning. Då har man ju slagit knut på sig själv, va? Så det som jag tror att det har hänt, alltså det är ju att Claes Hedberg, han har investerat fast sig i en teori. Han har gått ut så pass hårt och lagt ner så pass mycket på det här. Och då blir det, när någon annan går ut med en trovärdig teori som inte stämmer överens med hans teori, då blir det ett revirbeteende helt enkelt. Det blir ett hot mot honom. Och det är därför han reagerar som han gör. Och sen är det intressant också när han säger att man inte ska karaktärsmörda. Han säger att man blir karaktärsmördad om man säger sig eller så, va? Och sen så går han och attackerar mig och liksom lägger upp så här, ja, hans ålder stämmer inte, hans språkbruk och han gör felsägningar. Då gör han ju precis det själv. Han försöker karaktärsmörda mig liksom, undergräva min trovärdighet som person istället för att fokusera på sakfrågorna. Så då motsäger han ju sig själv igen, va? Då slår han knut på sig själv en gång till. Du kommer bara att diskutera sakfrågor, Ja om jag visst, förstår alltså. det rätt. Ja visst, jag kommer ju diskutera naturligtvis vad jag tror är som ligger bakom att Claes reagerar så pass starkt som han gör, va? Och det är väl förmodligen så, han har ju liksom sålt sitt hus liksom, och investerat halva livet och hela sitt anseende i det här, va? Och då blir man rädd och aggressiv när någonting hotar det. Det är ett mänskligt beteende liksom. Så det är ju tråkigt att han gör som han gör, men det är ju naturligtvis rent beteendevetenskapligt så är det ju förståeligt att han hamnar i försvarsställning när jag lägger ut de här grejerna, va? Så är det ju, va. Kan Men det sen ska vi vara så att han ser att du kanske inte står så nära honom teorimässigt och sen att du också kanske kommer inifrån den här så kallade underrättelsebranschen? Ja, nu har ju väl jag kanske jobbat åt en NGO, va? Men så det är väl inte så riktigt. Men ja, jag har information, så är det ju. Men så mycket specifik information om just Palmemordet, det har jag ju inte. För det är ju som han säger då, det är inte min tid. Det är alldeles riktigt. Men däremot så har jag en analytisk förmåga som kanske inte, ja, alla andra har det uppenbarligen då. Men vi ska inte sjunka Nej. till personangrepp, va? Utan jag kommer inte göra så att jag kommer attackera Claes person på något sätt, va? Utan jag kommer bara, ja, lugnt och sakligt bemöta hans teorier och vad han säger och utvärdera då utifrån min erfarenhet då med sannolikheten för hans teorier och andra grejer som han säger också. Ska Och vi jag tänkte starta någonstans då? Ja, jag tänkte börja med det här med att han påstår att han har blivit trakasserad och sådär. Och det skulle kunna stämma, alltså. Om han rotar i de här grejerna för mycket, då kan han bli trakasserad. Jag tror inte man ska gå lika långt som alltså Ola Damengård, han höll ju på att rota i det här fortfarande på apartheids tid, va? Så han har ju riskerat livet, alltså. Och vissa av dem som Ola Damengård samarbetade med är ju borta, va? Så att, även om jag absolut inte tror på Ola Damengårds teorier så får man ändå ge Ole, var att han har ju tagit risker, alltså. Det får man säga, alltså. Så han är ju tuff, alltså, Ole, det får man säga. Claes vet jag inte, han var väl på banan långt senare, alltså, men nu är det nog ganska ofarligt, va? Men han Och påstår att Claes han påstår ju också själv att han har blivit ja, mordhotad ja och så här. precis, han har påstått att han har blivit trakasserad och det skulle kunna stämma. Men en liten grej som mottyder det eller som motbevisar det är ju att om det nu är så att de ville komma åt Claes. Han har ju gått ut och sagt att Palme var bisexuell och fick HIV och att han var en promiskuös person. Och det är möjligt att det stämmer, va? Men om man går ut så hårt som han gör och säger det och så vill de komma åt honom, då hade de ju bara kunnat stämt honom för förtal av avliden och ruinerat honom. Men det gör de inte, utan det struntar de i. Däremot så säger han då att de har sprutat in gas i hans bil för att han ska somna framför ratten.
Det här ser jag som ganska osannolikt faktiskt, för att dels när man öppnar bildörren då så skulle naturligtvis gasen ha vädrats ut. Va? Det skulle vara en väldigt stark gas som det ska liksom kunna ligga kvar isolerat i en luftbubbla efter att han öppnat dörren. Va? Så det är märkligt. Och sen så, jag har aldrig hört talas om den här typen av lönnmord, alltså gas i bilen så att man ska somna framför ratten och köra av vägen. Och det innebär alltså att de har utvecklat en specialmetod för att just komma åt Claes Hedberg. Så det kanske finns något annat exempel. Claes får gärna plocka fram något annat exempel på någon som har blivit mördad på det här sättet. Men i annat fall då har de underrättelsetjänsten utvecklat en speciell metod just för att ta bort honom. Liksom. Så det får man väl utvärdera sannolikheten i det då. Men det är ju så med Claes. Han påstår saker och sen så när det är dags för bevisen då är det ju problem. Liksom. Då Han kan har ju man ändå ge. fått ihop två böcker. Ja, jo. Där han gör massor med beskrivningar av det som han har forskat i. Ja, det kanske är så att de två böckerna inte är proppfulla med bevis, va? Det är väl det som är grejen då. I vilket fall, i mitt fall, så har ju du sett Thomas när de här chattloggarna med en pakistansk yrkesmördare som försöker lura ner mig till Absolut, Peshawar det har då. jag sett. Ja, så det finns ju bevis i mitt fall. Liksom. Jag har ju massor med bevis som jag vill. Till skillnad från Claes då som inte kan bevisa att han har blivit trakasserad. Han kanske har bilder på någonting. Det vore intressant att se, för det är ju viktigt att lyfta fram om man kan ha bevis för det, va? Jag har ju som sagt det då. Ja, men tänkte komma in på själva teorin här då, eller innehållet. Och först tänkte jag ta upp då, det är själva tankevurpan kring det här med mörkläggningen. För då är det så att man kritiserar mörkläggningen och det är ju med största sannolikhet en mörkläggning, va? Och då tror man att bara för att man liksom kan hitta kritik mot att det är en mörkläggning, då bygger man upp en liksom trovärdighet att man hittar saker i mörkläggningen. Och då helt plötsligt så har man fria händer och bara fantisera ihop en alternativ teori, va? Så det som Claes gör, att han står ju på en hyfsat stabil grund när det gäller mörkläggningen. Men sen Där blir är det ni här liksom. överens i stort sett på att det är mörkläggning. Det är ju. Bägge två är överens om Jo, att det är men mörkläggning. Hans Holmér säger som han gör, att om sanningen kommer fram och sen så kommer det inte fram sanningen, då är det en mörkläggning. Det är klart liksom. Det han gör sen, det blir ju rita, gissa, spring ut för fantasiklippan rakt ut i luften utan bevis, va? Och det så man har mörkläggningen som en grund och sen utefter det då så gör man ett språng rakt ut i ingenting, va? Och det här är en ganska intressant liknelse med det här faktiskt, som jag kan nämna det med Karl Marx, va? Han kritiserade ju kapitalismen och marknadsekonomin och så hävdar han att det blir ekonomisk centralisering, att alltså de rika blir rikare och de fattiga blir fattigare. Och det stämmer ju. Alltså Karl Marx har ju mycket fog för sin kritik av det liksom marknadsliberala samhället. Det finns problematik kring det. Och då bygger han upp en trovärdighet. Och sen så lägger han fram socialism och planekonomi som är alternativet. Och då tror folk, jaha, planekonomi, socialism. Ja, men det måste ju stämma att det funkar eftersom hans kritik av marknadsekonomin stämmer ju. Så det är lite samma mönster, va? Att man kritiserar en sak så bygger man upp trovärdighet genom att kritisera någonting och då har man fria händer att bara liksom fantisera ihop någonting annat, va? Som kanske inte alls stämmer. Och det är lite det mönstret, va? Och det som jag har sett då nu när jag har satt mig in i den här teatermordsteorin, vilket det hade jag inte tänkt att göra från början, men nu har jag satt mig in i det, och det är att det finns inga bevis. Alltså det är klipp och klistra rakt av. Alltså det finns inte ett enda bevis för teatermordet, utan det är bara vilda antaganden och liksom det är ingenting som, det finns ingen evidens överhuvudtaget i teatermordet. Och det vore väldigt intressant om Claes eller Ole kunde lägga fram någonting konkret som verkligen liksom, ja, där satt spiken i kistan liksom, nu vet vi att det är ett teatermord. Men det finns inga sådana bevis, inte ett enda bevis finns det. Och det finns ju en naturlig förklaring till att det inte går att bevisa, därför att det inte är sant, va? Så det är ju naturligtvis på det sättet, va? Och då tänkte jag ta upp här nästa punkt här, lite direkta felaktigheter som Claes har tagit upp. Och då har vi ju först det här då med Dennis Karlsson och Anna-Karin Nilsson som hittar mordvapnet då på Markvarsgatan var det. Och där hade jag fel faktiskt. Jag sa ju att det var Sveavägen då.
Så det var Men fel av det är väl mig. inte långt ifrån Sveavägen? Nej, nej, alltså det förändrar ju inte teorin, snarare tvärtom. Alltså det stärker ju teorin ännu mer. Vi hade ju en teori där om att de sprang var Luntmakargatan, va? Och det Just stämmer det, ju, då stämmer stämmer. ju det ännu, stämmer bara ännu bättre. Den här förfalskade rapporten då av mordvapnet. Och där hade jag fel som sagt. Det var Markvårdsgatan, och det var anledningen till att jag hade fel. Det var för att jag hade blandat ihop det med den här rapporten helt enkelt, där det står att det var en sandlåda på Sveavägen bredvid McDonald's. Men det var det ju inte, för den rapporten stämmer inte. Men trots då att den rapporten inte stämmer, att det är en del av mörkläggningen, det håller ju Claes med om då, för han säger att det var Markvårdsgatan och inte Sveavägen. Men ändå tar han upp startpistolen som står i rapporten. Så ibland använder han mörkläggningen, och då säger han ju då att Dennis Karlsson och Anna-Karin Nilsson som säger att det här förmodligen var en Colt Trooper revolver kaliber 38. Då har de fel, då klipper han bort dem bara liksom. Och så säger han så här, nej, det var startpistol, för det stämde med min teatermordsteori. Så då låter han polisens mörkläggningsrapport fungera som ett bevis i sin egen teori. Och så bara klipper han bort Dennis Karlsson och Anna-Karin Nilsson och säger att nej, de hade fel, det var en startpistol liksom. Så det är lite, han väljer ju liksom och vrakar fram och tillbaka, va. Sen han Tage använder inte. Tureden berättar ju också att någonting om en kaliber 22. Ja, alltså det kan ju vara teoretiskt sett vad det är, men att det finns en mörkläggningsrapport som inte stämmer överens med vittnena på den här vapnet och det hittas 36 timmar senare, då är det här som är mordvapnet. Det finns ingen möjlighet. Det finns ingen alternativ förklaring. Varför skulle de annars skulle de ju ha skrivit i polisrapporterna att de hittade en Colt Trooper kaliber 38 eller om det var 357, men då skulle de ju ha skrivit en korrekt rapport då, om de inte ville mörklägga, men det gör de inte. Men då låter det alltså, då blir alltså Claes Hedberg en del av det lurade folket då, som han säger då, när han ändå låter den här rapporten bli ett bevis i hans teoribygge, va? En annan intressant grej som man kan passa på att nämna, det är ju att det här mordvapnets placering stämmer ju väldigt dåligt överens med den här fantombilden som Stoklasse har som omslag på sin bok. Och han pekar ut en viss person då, jag ska inte ens nämna hans namn Nej, längre. vi vet bägge två vem det Nej, handlar jag om. tycker vi behöver inte prata med honom mer, för att vi kan ta bort honom från det här helt och hållet. Utan det, fantombilden är ju tagen i en direkt motsatt riktning i princip från mordvapnet, va? Så det blir ju väldigt osannolikt att ens fantombilden skulle ha något med det här att göra, va? Ja, det är ju en intressant bisak där. Men jag hade fel om platsen då. Jag läste fel och han hade fel om mordvapnet. Så får vi väl värdera då vilket som väger tyngst. Och han menar att de här vittnena då som sa att det inte var en startpistol, de ljuger ju då liksom, för de passade inte in i hans teori, så då klippte han bort dem. Vi kommer till det här med att klippa och klistra, va? När inte vittnenas vittnesmål stämmer överens, då bara tar man bort liksom. Så kan man inte göra, det är inte vetenskapligt på något sätt. Det skulle inte funka i en rättegång heller. Ja, sen har vi Och det är fortfarande Lisbeth-bilden ingen då. som är dömd för mordet på Olof Palme. Nej, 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 det stämmer ju. Han är ju död, va? Så det är svårt. Sen har vi det här med Lisbeth-bilden då. Den gick ju Claes ut med väldigt hårt, va? Att det var ju, hon hade ju åkt ambulans och sen hade hon hoppat in i en bil, och då när hon satt i ambulansen gick ju, då fick hon en ny kappa på vägen när de bytte, och sen så blev hon fotad utanför Sabbatsberg, va? Men nu visar det sig att det förmodligen inte är Lisbeth Palme på den här bilden. Vem Och är då det har man, istället då? jag vet inte, det finns olika teorier om det var Mårten Palmes flickvän eller någon annan, Anita Gradin Ingrid och sånt där. Klaeving eller Ja, men alltså det kanske, finns eller? många andra som det skulle kunna varit, och det finns många andra som det troligen var, va? Så det går inte att bygga en sån liksom falsarium på den grejen, va? Men han går ändå ut med det jättehårt och bygger upp världens grej kring det här, och sen så visar det sig att det inte stämmer. Så det är inte så bra om man vill ha trovärdighet liksom. Och sen har vi den här storpladasket då med Hans Rosengren, va? Så, Det är som han Björn trodde. Rosengren menar du? Ja, han trodde att Hans Rosengren var Björn Rosengrens Ja, just det. brorsa och att han var med Ja, i just det. flygkraschen med John-Olle Persson. Och det, då går han ut jättehårt och bygger en teori kring det och liksom vispar runt det där, va? Och sen visar det sig att det inte var Hans Rosengren, och då faller ju det. Och det bevisar ju då återigen att han bygger teorier på icke-evidensbaserad grund helt enkelt. Sen har jag en sak som är en andrahandsuppgift som är också väldigt graverande för Claes, och jag vet inte om det stämmer, men tydligen så har han haft mindre seminarium i lägenheter och sånt där, när det inte har varit filmat, va?
och sålt böcker i, på olika såna här lägenhetsevent liksom. Och då lär han tydligen ha sagt att man ska hitta Palmes grav med hjälp av slagrutor i Ryssland, alltså sådana här pinnar som man går med. Det är ungefär som anden i glaset grej liksom. Ja, då skulle man kunna, om man bara visste hur man använder de här slagrutorna på rätt sätt, då skulle man kunna hitta Palmes riktiga grav i Ryssland. Har Det han vore verkligen intressant. sagt det? Ja, det vore, jag vet inte, det är andrahandsuppgifter, men det är två vittnen som säger att det var folk som ville gå hem när han började med de där grejerna. Liksom. Det låter helt Och det, otroligt. jag kan Ja. inte, jag har inte hört det själv, men om han säger att han inte har sagt det, då ljuger de här vittnena som säger att han har sagt att han ska hitta Palmes grav i Ryssland med en slagruta. Så då får man väl se om han har sagt det, för det, om man Han nekar har att man aldrig finns. nämnt det för mig. Nej, precis. När inte kameran är med, då kommer det andra grejer. Utan, det är vad jag tror. Men det får vi väl se. Om han säger att han inte har sagt det, då får vi väl ta kontakt med de personerna som säger att han har sagt. Så får vi se om det var slagruta eller inte, va? Ja, och sen så då tänkte jag ta upp här nästa intressanta grej då. Och det är ju hur Claes felciterar och missbrukar helt enkelt vittnesmål. Och det är lite som när, faktiskt, det gjorde ju Stock Lasse också, han klippte in Leif Ljungqvist i sin tv-serie när han satt och skrek i bilen att det är en skandal, va? Att de pekade ut Skandiamannen, och det är det ju verkligen. Men å andra sidan pekar ju Leif Ljungqvist själv ut Christer Pettersson, mer eller mindre, va? Och det är inte ens sönerna Palme tror ju på Christer Pettersson, utan det är väl bara Roger Östlund är ju död, va? Men det var väl Roger Östlund och Leif Ljungqvist som eller fortfarande, i varje fall, väl bara Leif Ljungqvist kvar nu som tror på Christer Pettersson. Jag har ju intervjuat Leif Ljungqvist, Cheva-mannen, och jag har ju visat bilder på olika personer som han har sett springa. Den enda han återkommer till hela tiden är Christer Pettersson. Ja, han verkar väldigt fäst vid den teorin, men han var väl en älgande gångstil då. Han glömde att nämna det i sina första förhör där, men det kom han på sen att det var en älgande gångstil. Så får vi väl se om det. Jag menar, det är inte ens Palmes söner tror ju på Christer Pettersson längre, så det är han ganska ensam. Men Lisbeth Men Palme hade ju pekat ut Christer, påstås det. Hade hon verkligen gjort det eller hade hon inte gjort det? nej, alltså det var ju vittneskonfrontationen, då, det vet ju alla, det behöver inte ens nämna hur det gick till. Liksom. Men det var ju en bisats i det här, men jag tror att när Jan Stock Lassa då klipper in Leif Ljungqvist, han tror ju på Sydafrikaspåret, vilket jag också gör, va? Där är ni rätt Och lika. ja, vi är olika på andra punkter som kommer till lite grann sen då, men då klipper han in Leif Ljungqvist och som att Leif Ljungqvist skulle vara någon sorts bevis för hans teori, va? Och sen så är det inte alls samma teori egentligen. Och det här är ju Claes Hedberg en mästare på, alltså att klippa och klistra i vittnesmål, va? Han har ju gjort det här, alltså han har ju förfinat den här konsten till liksom professur, va? Och det mest intressanta exemplet, tycker jag, det mest flagranta exemplet, det är Kai Hane, alltså. Han tar ju upp honom väldigt hårt och säger att Kai Hane, han vittnar om Palmes kvinnoaffärer. Okej, det är ju intressant. Det har jag också tagit fasta på till viss del, va? Men Kai Hane pekar ju ut Vite Gunnarsson. Han sa ju att han var nästan säker på att det var Vite Gunnarsson. Jag var hemma hos Kai Hane och intervjuade honom och han Ja. pekar rakt och klart ut Viktor Gunnarsson. Precis, och då sitter då Claes Hedberg och använder Kai Hane som ett vittne. Och sen klipper han bara bort det som inte passar i hans teori, va? Så då är det fram med saxen igen, va? Så han klipper och klistrar liksom. Och då får man väl, om man vill ha med Kai Hane då får man väl ta med hela hans vittnesmål liksom. Ska det funka så i rättegångar också då, att man bara lyssnar på vittnen och sen sitter åklagaren och domaren och säger så här, men tyst nu så här, vi vill bara höra när du säger det här, vi vill inte höra det andra. Så kan man inte göra liksom, det blir jättekonstigt. Sen har vi nästa då, likadant, det finns flera sådana exempel. Men då Gösta Söderström som han tar upp då, med klockslagen som inte stämmer. Då tar han upp Gösta Söderström jättehårt och så tittar Gösta, han sa så här att en klockslagen inte stämde och allting. Ja, men Gösta Söderström sa ju att han var nästan säker på att personen som låg på trottoaren var död. Han hade petat honom i ögonen och grejer och sen så ja, men han lever inte förmodligen längre, va? Han är livlös. Och då passade inte Gösta Söderströms del av vittnesmålet där, va? Utan då tar han upp Gösta Söderström som att det är som ett vittne i sin teori. Och sen så klipper han bara bort liksom. Så det är klipp och klistra, det är fram med saxen igen alltså. Nästa ut då, det är Anna Hage. Hon säger att hon har gjort hjärt- och lungräddning på den här personen som låg på gatan då, eller på Olof Palme helt enkelt, va? Och då vill jag gärna veta då, hur kan man göra hjärt- och lungräddning på någon som låtsas att man är död?
Alltså har man provat att göra hjärtkompressioner på någon som ligger på ett stenunderlag och så ska den personen vara helt, liksom, spela helt död. Alltså det är inte så kul att få stötar i bröstet och sen bara ligga helt stilla. Han måste ha övat på det här i åratal för att klara av det. Alltså. Så det är ju så totalt osannolikt. Men ändå då så tar Claes Hedberg upp Anna Hage då som ett vittne för mörkläggningen då, och det stämmer. Men däremot så klipper han bort igen då. Så tar han bara bort grejer som inte passar liksom. Friserar till henne mitt i små liksom. Jan-Erik Haner och Rolf Dahlgren tar han också upp som vittnen. Så titta här, var det mörklagt och allting? Ja, jo visst, men trodde de på teatermordet då? Nej, det är klart de inte gjorde. Så då tar han upp igen vittnen som han inte egentligen stöder sig på. Så han låtsas stöder sig på vittnen och sen så klipper han bort bara liksom. Du menar att han plockar bara med hälften av historierna, som, eller? Ja, inte ens det. Men alltså, det är som att man skulle åberopa ett vittne och sen så stämmer inte det vittnet med berättelsen. Då har man ju slagit kroppen för sig själv. Men då löser han det så att han censurerar de delarna av vittnesmålet som inte passar in i hans story. Och det ger ju ingen trovärdighet. Sen har En vi del Milan Valerius. påstår ju också att själva palmutredningen har gjort likadant när det gäller det som fanns i slasken. Man tar inte upp sånt som var till fördel för Christer Pettersson till exempel. Ja, nej, men det är klart. Palmeutredningen har ju den likheten då med honom. Det är alldeles riktigt. Milan Valerius nästa då. Då säger han att Milan Valerius eventuellt skulle ha sagt då att Olof Palme inte var den personen som låg på obduktionsbordet. Jaha, okej. Men å andra sidan så säger han något helt annat till Erik Amcoff. När Erik Amcoff intervjuar Milan Valerius, då säger han ju att det var Palme och att det var krutstänk på framsidan. Och sen så får han en panikattack då när han råkar försäga sig om det där med krutstänket. Och då skulle alltså Milan Valerius ha fejkat en panikattack när han råkar försäga sig. Därför att det var ju ändå inte Palme som låg där. Det har ju han, enligt Claes Hedberg då, så har ju Milan Valerius sagt att han inte trodde att det var Palme. Men då har han suttit och spelat teater då framför Erik Amcoff. Det är liksom, ja, det är inte trovärdigt överhuvudtaget. Sen är det Carl Lidbom då, han som säger att det är lika bra att vi inte löser det här. Ja visst, men det är ju säkerligen Kossi van Tutte och heter mörkläggningen han syftar på. Det finns inga bevis för att han skulle ha syftat på teatermordet liksom. Han tar ju upp vittnen som inte styrker hans tes. Sen Samma har sak är vi det med. med Hans Holmér också. Hans Ja, Holmér har visst. ju sagt massor med saker som betyder att han inte vill berätta någonting för det skulle skada Sverige i våra grundvalar. Ja, precis. Men då Om han antar nu ju har Claes. sagt det, men jag har hört någonting i alla Ja, fall. och det har han ju sagt. Han har suttit i konstitutionsskottet. Det finns ju på film. Den har jag sett, ja. Ja, så det har han ju erkänt att han har sagt. Absolut. Sen har vi det mest, eller det bästa, det finns alla de här exemplen är intressanta. Men sen har vi Åke Rimborn då. Polismannen. Ja, precis. Och då enligt Claes då, så skulle Åke Rimborn ha sagt till honom att så, nej, men det var inte Palme och Lisbeth på Sabbatsberg som jag frågade ut förmodligen. Bara, jag känner inte riktigt igen Lisbeth. Men du får inte prata om det här. Du får inte säga någonting förrän jag har dött. Liksom. Och sen när Åke Rimborn har dött, då går han ut med det här och säger att jo, men Åke Rimborn, han berättade för mig att han inte kände igen Lisbeth. Okej, men då funkar det ju så här att om du har en person som säger så här, det här ska komma fram efter min död. Då tar man fram bandspelaren. Så intervjuar man den personen och spelar in när han säger det. Och sen när han har dött så spelar man upp bandet. Om han nu hade släppt en sån bomb till Claes Hedberg, skulle han inte ha skaffat bevis för det då? Det är väl klart att han vill slå fast att Åke Rimborn har sagt det här. Nej, då är det bara hans personliga minnesbild då som ska räcka. Och sen när Åke Rimborn har dött, då ska han gå ut och prata om det här. Hade det inte varit rimligt egentligen om man tänker efter om nu någon har saker och ting som ska komma upp efter ens död, att man går till ett advokatkontor och får nedtecknat med advokatens signatur också att det som är sagt är sagt? Ja, Eller självklart. Med det är bara en tanke sekretessavtal och jag får, inspelningar. Ja, visst. Alltså, precis, jättebra tanke. men han kan ju ha berättat det här för Claes också. Ja, men då är det återigen då. Då är det bara Claes som har hört det här. Och det blir så här liksom. Oh, men Åke Rimborn, han har figurerat i de här sammanhangen massa gånger. Han har berättat att Lisbeth Palme sa att det var två gärningsmän och massa saker. Men just det här då med att det kanske inte var Lisbeth på Sabbatsberg. Det har han bara berättat för Claes. Och då skulle Claes inte ha försökt skaffa bevis för det utan vänta tills han var död ensam med sina minnesbilder. Alltså ja. Hade man själv varit journalist eller grävande författare eller någonting, då hade man ju
inte jobbat på det sättet tycker jag. Så det som är grejen då tycker jag med Claes Hedberg, det är att han sitter och flexar med folks namn liksom, som inte alls styrker hans teori. Så han missbrukar egentligen andras namn och felciterar människor. Och sen så klipper han ihop då deras vittnesmål så att det ska passa honom. Så det är en ganska ful och konstig metod han använder för att försöka hitta evidens då för sin teori. Sen att han kan bevisa mörkläggningen som sagt, det hedrar väl honom. Men däremot hans egen teori kan bli svårare. Men de flesta är överens, allt från Gunnar Wall till Stockläsa till dig och även till Claes Hedberg, att det här är en mörkläggning. Ja, men Hans Holmér var ju också överens om det. Han erkände i det konstitutionsutskottet, så att det är klart va. Men som sagt, däremot så blir ju resten ett falsarium då, enligt mig i de här fallen va. Icke-evidensbaserat helt enkelt. Man har inte förmågan att utvärdera bevis och då skenar tankarna iväg liksom. Men Menar du på att ja. hela palmutredningen, alltså att de inte haft kompetens till att reda ut det här eller att de... Jo, det har de ju haft. De hade ju Mitte Gunnarsson i mordvapnet nästan direkt efteråt. Så det är inte det det handlar om. Utan det är inte så att de trodde att det var kurderna liksom. De trakasserade kurderna i Stockholm liksom, och gjorde jättemycket elaka saker mot dem. Men sen det var ju bara fejk liksom. Ja, du har ju fått lite frågor om master på Ja, byggbodarna precis. nere vid Ja. Sveavägen-Tunnelgatan. Vad Ja, precis. handlar det Ja. om? Ja, nej men det finns ju många förklaringar. Jag har ju själv faktiskt jobbat lite grann i byggsvängen och att man använder radiokommunikation i byggbranschen, till exempel med lyftkranar och annat, det är ingenting konstigt. Jag vet inte exakt hur det var då, men att det skulle finnas liksom kommunikationsutrustning i byggbranschen, det är inget konstigt alls. Sen kan det ju vara så att den där byggbarackerna var en del av KC van Dutte-bevakningen, det vet man ju inte liksom, men det bevisar ingenting i sig alltså, det bevisar ingenting. Där fanns ju något som hette Ynglingarna i den här Palmemordspodden, eller podden Palmemordet, Ja. där det pratas om att man har haft byggbodarna som en slags plats för någon som har sprungit in där och haft koll. Okej, ja, men det kan ju stämma med en övervakningsoperation då. Det skulle kunna stämma. Jag vet inte. Jag vet inte heller, jag bara liksom hör Jag de får väl här. rota i det. Men i vilket fall då så. Sen kommer vi ut det här med tidsklappen då. Att det blir en stor förvirring efter mordet och en massa tider som inte skiljer sig, man måste ändra i protokoll och annat. Ja, men om det nu var ett välplanerat teatermord och allting var så välregisserat, hur kan det komma sig att man då måste hålla på och gå in och ändra klockslagen hit och dit i efterhand? Utan det tyder ju på att det fanns en förvirring och ett överraskningsmoment i hela det här som gör att man måste gå in och ändra klockslag och att det blev liksom en paniksituation där saker gick snett. Men enligt Claes Hedbergs teatermordsteori, då var det ju här jätteväl regisserat och välplanerat allting. Så varför skulle det då behövt ändra klockslag? Det är jättekonstigt va? Jag har ju Och pratat mycket med Gösta Söderströms son om det här. ja. Ja, hans far hade ju ansett att han hade rätt när det gäller tiderna. Ja, det har han ju. Men det är förmodligen som jag säger då, att det är KC van Dutte-förvirringen, att det var en operation som gick snett och då blev alla panikslagna och visste inte vad de skulle göra. Det och sen tog det lite extra tid när folk kan samla sig igen då. Så då var man tvungen att ändra tiderna va. Så det att jag skulle ha haft något teatermord, att någonting med teatermordet skulle ha gått snett då och så måste man hålla på att ändra. Det är ytterst märkligt alltså. Men det kan vara så att tiderna kan vara fel som har rapporterats in, Ja, eller? det är de ju naturligtvis. Det är en mörkläggning och man måste mörklägga att det blev ett tidsglapp där i förvirringen va. Och då blir det fel med ambulanstiderna och liksom de här utropen på Och då kan Gösta polisen för det. Söderström, Ja, som var första polis på plats, ha rätt med sina... det har han ju naturligtvis. Det är han som spräcker hela den här tidsgrejen då genom att säga att han är säker och han har så hög trovärdighet va. Så då blir det jättesvårt att och karaktärsmörda och gaslighta honom sen. De gjorde allt de kunde. Men det är det de har försökt göra med tanke på för liten plats som de har avskärmat för det här. Och att kulorna var utanför den här avskärmningen är det någon som har påstått. Ja, precis. Det blir en psykologisk chock när folk hade förväntat sig en sak och så blev det någonting annat. Då hinner inte hjärnan ställa om och då blev det liksom ett glapp där va. Och då måste man hålla på att ändra i tiderna sen. Det är det som har hänt. Det har ingenting med teatermordet att göra förmodligen.
Eller ja, teatermordet har ju inte förmodligen ens hänt, va? Så att det är inte där, det bevisar inte det i varje fall. Ja, sen har vi obduktionsprotokollet då. Varför man inte har fått se Palmes kropp och varför det är hemligstämplat obduktionsprotokollet. Och det beror ju naturligtvis på att det är två skott i Palmes kropp. Det är jag övertygad om, att han sköts med två skott. Det kan ha varit, jag sa ju tidigare i programmet, att det var två skott i bröstet. Det kan ju vara ett skott i bröstet och sen ett skott till i ryggen också. Det kan det ju ha varit. Eller i huvudet eller någonting. Alltså. Men det är förmodligen så att han har andra sår då. Andra skador på kroppen än den officiella berättelsen då med att Lisbeth skulle ha fått ett av skotten. Va? Och då måste man mörklägga obduktionsprotokollet. Och det är därför man inte har fått se Palmes kropp, va? Utan, och det har ingen, så det har inte heller någonting med teatermordet att göra. Jag bara kommentera. Sigvard Marjasin, kommissionen, jag fick ju bara höra nu för några dagar sedan att där hade man ju visat upp bilder på en död Olof Palme. Kan man lita på de bilderna, tror du? Jag har inte sett de bilderna, men Nej, nej. hade han två skotthål i bröstet så tror jag man kan lita på dem också. Okej. Men Milan Valverius, Erik Amcoff-intervju som sagt, den är båda de två, alltså, den är svår att knäcka. Alltså. Den är svår att knäcka. Alltså. I vilket fall, nästa då, så säger han att Palme mådde dåligt på 80-talet. Och det kan jag mycket väl tänka mig att Palme mådde dåligt, för jag tror ju att Palme var komprometterad och att han var klämd mellan supermakter. Och det innebär ju då att Sovjetunionen och apartheidregimen och även USA trycker på från två håll. Så hela världen, liksom kontinentalplattorna i världen, krossar honom mellan två kugghjul. Så det är klart att han mår dåligt då. Liksom. Det behöver inte betyda att han hade någon sjukdom, utan det finns många andra skäl till varför Den han skulle jagade ju kunna ha varit. också media honom med Harvard-affären också. Ja, det har med det här att göra. Jag tror att Harvard-affären var nog ett sätt för USA att försöka vinna över Palme genom att liksom, inom situationstecken, kidnappa hans barn. Då. Det är en ganska vanlig metod i underrättelseverksamhet att man tar människors barn och sätter i fina skolor i USA. Och då blir man ju naturligtvis lojal mot det landet där barnen får en bra utbildning. Va? Så det är morotsmetoden då, till skillnad från östblocket som använder sig mer av andra metoder. Det är Så lite om mer en. Palme hade satt sin son i ryska skolor istället så hade det Ja. blivit samma verkan kanske. Då? Nej, jag tror inte han hade varit så intresserad av att få en sovjetisk utbildning heller. I och för sig så fanns det vettig utbildning i Sovjet. De är Det ska väldigt man duktiga, säga. skickliga läkare i. Ja, det ska man säga faktiskt om både Kuba och Ryssland, alltså, och andra länder faktiskt också. De har utbildning alltså, som fungerar. Så befolkningen till exempel i Ryssland är ju väldigt välutvecklad, alltså mentalt och utbildad jämfört med vilken ekonomisk utveckling de har. Det är lite intressant, men jag tror inte att han hade varit så intresserad av att sätta sina söner i ryska utbildningar. Det kanske han var, men det är med ett varje fall. Det är en metod som CIA använder sig av, att man mjukt kidnappar folks barn så att säga, så att de ska bli lojala. Va? Och det är ett effektivt sätt, och då fostrar man någon in i en liksom, kultur. Då, liksom. Så det är ett lite finare sätt att bygga lojalitet. Nej, för jag har ju sett en del, har ju skällt på Palme också, att han skulle ha varit komprometterad med KGB med tanke på att det finns kanske lite bilder på honom i olika situationer. Han har ju själv åkt igenom hela USA och gått, han har bildats i USA också. Så banden till USA kanske har varit rätt starka ändå, eller? Från början, ja. Det är det här som är själva övergången med Palme. Det är det som är förskjutningen. Men det är ju där när han avskedar P.G. Winge 1970. Då kom ju brytningen. Liksom. För att P.G. Winge var ju normalt funtad västallierad. Och sen så tog Palme över underrättelsetjänsten själv. Liksom han tillsatte cheferna själv, och då det började bli skakigt. Och sen så kommer det här med bordellhärvan då, som jag. Där Geijer eller någon annan eventuellt blev komprometterad. Det blev ett tryck helt enkelt från KGB. Så att han var i kläm, och det var därför han mådde dåligt. Så det finns en mycket enklare förklaringar till varför han inte var i psykiskt bästa skick. Ja, Ja. man kan inte ha tvåfronts eller trefrontskrig, det går ju inte. Det tar ju hopp på Nej. psyket för många människor. Ja, det kan du fråga mig om. Hur det tar på psyket att ha tvåfrontskrig. Alltså. Det skulle jag kunna berätta om det någon regnig dag. Alltså.
Sen har det varit en fråga här från Claes också om Hans Ölvebro som åkte till USA samtidigt som Jytte Gunnarsson blev klippt där. Och det är intressant, alltså, för det stämmer. Det visste inte jag. Men din tolkning av det var att Hans Ölvebro faktiskt ville förhöra Jytte Gunnarsson. Alltså, för det sa ju förra videon att de ville säkert utreda det riktiga spåret liksom. Och då när han ska åka dit och förhöra Jytte Gunnarsson, då blir han klippt precis samtidigt då. Så det är ju mycket märkligt sammanträffande att inte han fick göra det då. Och att de istället då fick hitta på den här gärningsmannaprofilen då. För att släta över att det egentligen var att han skulle förhöra Jytte Gunnarsson, var det som var ärendet va. Så då har han förmodligen Sydafrikas underrättelsetjänst fram först. Det är min teori. Nu har Men vi det en var ju... rikskriminalchef som åker till Sydafrika för att Ja. förhöra en sydafrikansk, ska man säga, bossanställd. Ja visst, alltså de ville säkert lösa det. Jag tror att polisen har fått oförtjänt mycket kritik. Alltså, jag tror att de ville lösa det här väldigt gärna, men att det finns påtryckningar då från den djupa staten helt enkelt som säger att nej, men det här får inte komma fram, liksom. Får hitta på något annat. Tror du att Det... Socialdemokraterna varit starka även här? Alltså Ja, oh att ja, de styra har hela ju, utredningen för att man ska få fram svar? de har ju enorma incitament att mörklägga det här naturligtvis. Om min teori stämmer, det är en katastrof för Socialdemokraterna. Det Men det klarar de skulle inte, de innebära vill att att det ska komma fram. Socialdemokraterna själva är inblandade också. Det behöver de inte vara, de kan vara inblandade i mörkläggningen. Men själva vad som hände, det kan ju ha varit ett eget initiativ från högerelementen inom djupa staten och stay behind. Det är min teori i varje fall. Ja, men det var bra att Claes tog upp det här. Det styrker ju ännu mer det som jag sa i förra videon. Och det styrker framförallt inte teatermordet på något sätt, va? Claes sitter och säger att ja, han vet Gunnarsson, han var inblandad på något sätt, liksom. Men det vet man ju inte. Nej, det vet man ju inte. Jag vet ju det, tycker jag, va? Så att det är återigen då, så slår han liksom på sig själv. Ja, och sen så nästa punkt faktiskt där. Det är min tolkning av hur ett teatermord faktiskt går till. För det har ju hänt teaterdöder, så att säga. Det har ju förekommit. Och en metod då, som man dokumenterat sett vet att man har använt sig av, det är att man använder till exempel en katastrof. Till exempel om Estonia har hänt då och så vill man bli av med någon. Då säger man bara att jo, men den här personen, den var ombord på Estonia. Och sen så byter man ut identiteten med någon som har dött på riktigt. Och så säger man att ja, nu får du en ny identitet där och så sticker utomlands och sen så var det inget mer med det, va? Det är en metod som jag vet att man har använt sig av. Gör alla sidor det när det händer någonting, att man tar... Ja, det vet jag inte om alla sidor, det har jag ingen aning, men det finns ju flygolyckor och sånt också, va? Men om man vill ha ihjäl någon på riktigt. Men just om man vill fejka någons död, då kan man använda sig av sådana där händelser. Nu kanske inte det fanns en sådan händelse då. Men i vilket fall, om det nu är så att vi antar nu här att Palme har HIV och underrättelsetjänsten tänker så här, oj, vi måste hjälpa till här och få bort Palme. Och han ska åka till Frankrike och gömma sig och så ska det se ut som ett mord. Ja, då har jag en väldigt bra idé på hur man gör det. Då gör man så att då sätter man Palme på det här privatplanet och så flyger han ner till Frankrike och gömmer sig. Och sen smäller av en bilbomb i hans bil. Han hade en Saab 900. Då säger det smack och så brinner hans bil upp och så säger man så här, ja, han satt i bilen, det går inte att identifiera liket. Allting brann upp och smällde i luften och så blev han mördad av en bilbomb och så var det klart. Nej, ja, det hade ju varit liksom 1000 gånger lättare. Men då istället då så skulle man ha gjort ett teatermord på Sveavägen framför 18 vittnen och det är liksom walkie-talkies och ambulanser och det är fejka obducenters protokoll och det är ena med tredje världens liksom scen och en stor jätteapparat med flera hundra människor inblandade. När man bara hade kunnat använt en bilbomb och bara pang, Palmes bil smällde och sen var han redan nere i Frankrike och låg på operationsbordet för att få en ny näsa liksom. Det hade ju varit 100 gånger lättare. Varför gjorde de inte så då om de skulle göra ett teatermord? Så slapp de alla vittnen och alla konstiga protokoll och tider och allting. Det hade ju varit 100 gånger lättare. Och lättare att kontrollera
effekterna av allting som händer. Ja, det blir inga effekter. Det är bara att Palmes bil stod på en parkering och sen så glömde Säpo att kolla bilen. Och sen så sa det, då kan man ju säga att nej, men det var Palme själv som inte ville ha Säpo livvakter, vilket stämmer. Och sen så gick han ut och skulle parkera om bilen eller ut och plocka svamp eller någonting. Och då sa det pang och sen så var han borta. Det så var problemet löst. Han mördade en bilbomb. Varför det hade varit enklare på det sättet. Ja, det hade inte blivit några vittnen, inget lik, ingenting. Det hade varit hur rätt som helst. Han brann upp helt enkelt, bort bara. Varför gjorde man inte så då om det skulle vara ett teatermord? Det är ju 100 gånger rättare. Varför skulle liksom en underrättelsetjänst går ju inte liksom långa vägar om för att krångla till saker och lägga massa spår och bevis i onödan och hålla på och krångla. Utan de gör ju naturligtvis den enklaste vägen som ser trovärdig ut. Då gör man bara finns så. Det något fall där detta har hänt tidigare att man har gjort på något liknande sätt? Eller? Ja, säg det. Bilbomber har ju använts väldigt ofta i när det gäller att plocka bort folk alltså, från alla håll och kanter. Det är ju, det är väldigt och låta smidigt. Folk få nya identiteter? Det vet jag inte, just teatermord, det är svårt att säga. Det enda jag känner till det är de här när man har använt olyckor då. Alltså stora katastrofer, som sagt att de omkommer i den här katastrofen. Och då är det, de har ju världens täckmantel. Just att man har använt bilbomber som teatermord, det vet jag inte. Men det hade ju varit, i det här fallet hade det varit en perfekt lösning. Istället för den här krångliga pruttkuddarna med blod och annat. Va? Det hade ju varit 1000 gånger lättare att göra så. Jag tänkte, vad har vi för bevis ja, som står för din tes? Precis, och det har jag till skillnad då. Jag, mörkläggningen, den är ju ganska klar, va? Den kan vi lägga åt sidan att det är en mörkläggning. Liksom. Man har fejkat rapporter och sagt att det är startpistolen när det egentligen inte är det och så vidare. Men bevisen då för själva den andra teorin då, förutom att det är en mörkläggning. Då är ju då naturligtvis Kendekocks erkännande, det är ju ett bevis. Det är ett vittnesmål, det är ett bevis, det är klart och tydligt. Han pekar ut Clay Williamson, så det är ett vittnesmål, det är ett starkt bevis. Så det är det som är bevis, Claes Hedberg. Och sen så, om man har läst förhören med Vitte Gunnarsson då smörjer, alltså Börje Wingren smular ju sönder honom i de här förhören fullständigt. Jag har boken här med ja, från det är bara läsa, det är bara läsa. Ja, det är bara läsa förhören så kan man ju säga sen att det inte är Vitte Gunnarsson liksom det. Då skulle Vitte Gunnarsson ha suttit då och varit galen och försökt få det att se ut som att det var han och ljugit en massa onödiga saker om biografen att fast det inte var han. Så det är klart att Börje Wingren efter den där förhören var ju han klar och trodde att ja, nu är det Vitte Gunnarsson. Och även Kai Hane. Ja, alltså, det är ju flera. Alltså, läs förhören med Vitte Gunnarsson och så säger man så här, nej, det var inte han. Men hur förklarar man vad han säger i förhören då? Det är omöjligt. Det här, Claes Hedberg, det är bevis. Det kallas för bevis. Sen har vi punkt 3 som jag faktiskt inte tog upp i förra. Det är det här med att Anders Larsson lämnade in den här Dr. Olof Palme död. Kan vi bara tidningen. Först förklara, vem är Anders Larsson? Ja, men han är ju kopplad till precis den här Kongo-veterangruppen då. Mm. Och det hela det här nätverket runt Kongo-veterangruppen som låg bakom mordet. Mm. Och han lämnar in de här tidningarna då. Doktor Olof Palme död och tejpexar över doktor och så det ska stå Olof Palme död. Då lämnar han in till UD Rosenbad en vecka innan mordet. Mm. Hur ska man förklara bort det då med ett sammanträffande? Det går ju inte. Det här, Claes Hedberg, är bevis. Det här som är bevis, inte för mörkläggningen utan för en alternativ förklaring till mörkläggningen med bevis. Ja. Och de här tre grejerna då, Kendekock, Victor Gunnarsson och Anders Larsson, de triangulerar ju in den här Kongo-veterangruppen helt perfekt alltså. Så det blir otroligt svårt att förklara bort att alla de här tre sakerna skulle ha uppstått då, oberoende av varandra runt en och samma grupp och säga att är det bara en slump. Det är alltså sannolikheten för det går inte. Därför jag säger att jag är säker. Jag kan inte säga att jag har teknisk exakt bevisning, men alltså det skulle vara en sammanträffande att alla de här tre punkterna ringer in samma grupp. Det är en triangulering som är klockren. Liksom. Och sen så vill jag nämna också många som har kommenterat det här när man nämner Kongo-veteraner med Bertil Wedin. Och anledningen till varför jag inte tar upp Bertil Wedin, det är för att jag inte är säker på att det är han. Alltså jag kan inte säga att det var just Bertil Wedin. Han ingick i det här
nätverket, det är riktigt. Men det finns saker som tyder på att det inte var Bertil Ohdin. Så man kan inte bara sitta och nämna folks namn när man inte vet, va. Men att det är den här gruppen som har gjort det, det kan man vara säker på. Däremot vilka i den här gruppen, det kommer vi aldrig få reda på förmodligen. För det går ju inte, det finns inga mejlkonversationer från 1985-86 liksom. Så det går ju inte att veta. Så det går ju aldrig att säga Det att det märkliga här var med han som var Bertil Ohdin är länken. att han vågade ju aldrig komma tillbaka till Sverige. Han bosatte sig på norra Cypern och han blev varnad för att komma tillbaka till Sverige. Ja, men han kan ju varit orolig för andra saker, för KGB eller vad som helst. Så han hade ju tagit enorma risker under sitt liv. Så det finns ju tusen olika förklaringar. Man har jobbat i underrättelsebranschen, man har gjort, då har man fiender och problem, det kan jag lova dig. En del påstår att han har jobbat för Boss i Sydafrika också. Ja, han hade kopplingar till Boss och till turkisk underrättelsetjänst, till CIA och massa olika underrättelsetjänster. Men att man kan peka ut just honom som mellanhanden, det finns inga bevis för att det skulle vara just han. Det är en grupp av människor som ligger bakom det här och han ingår i den gruppen till viss del. Han är kopplad till den gruppen. Men däremot går det inte att säga det var Bertil Ohdin. Det kan man inte göra. Så man kan inte nämna, nu nämnde jag hans namn då därför att andra tog upp det. Men jag tror inte alls att det är så säkert att det är han alltså. Det är inte alls hundra. Jag fick ju höra av en person som jag har intervjuat, en annan person än det vi har nämnt här idag, jag ska inte säga namnet, att Bertil Ohdin hade ett kassaskåp på norra Cypern där han hade namnet på mördaren på Olof Palme. Ja, men det Men är möjligt. efter att han dog så har ingen hittat kassaskåpet. Nej, det är mycket möjligt att Bertil Ohdin känner till massor med saker om det här. För Det Bertil kan man dog ju inte för något år utesluta. sedan, alltså. Ja, det kanske han gjorde. Men däremot vet man ju inte då om han fick reda på det efteråt eller om han var införstådd i det från början. Det går inte, det kommer aldrig gå att få fram de uppgifterna. Så Nej, det det är tror inte så. jag heller. Tyvärr, alltså, man ska säga, vem sa vad för 35 år sedan, liksom, 86? Precis, ja, det är Det alldeles för lång tid. går inte, alltså. Ja, och sen nästa punkt då tänkte jag ta upp här då. Vad som inte är bevis, Claes. Det är inte bevis att det är pruttkuddar med blod och skådespelare som man hittar på rakt i luften, Claes. Det är inte ett bevis att du fantiserar ihop det. Det finns inga bevis för det. Det är du som säger det. Det är inte ett bevis. Sen har vi en lång rad vittnen som du tar upp, Claes, som inte alls stöder din teori utan istället till exempel stöder min teori. Så det blir märkligt då att du tar upp vittnen som inte stöder din egen teori, va? Och det är det du har tagit upp här idag. Ja, precis. Det är ju inte alls, det stärker inte alls hans trovärdighet att han tar upp vittnen som motsäger honom själv, va? Och sen så kommer den här då med vittnesmål som bara Claes Hedberg har hört. Just Claes Hedberg, han har fått höra saker som andra inte har fått höra av personer. Och sen har han glömt att spela in, eller liksom, han har inte dokumenterat vad de har sagt, utan det är bara i hans huvud. Liksom. Du menar det här med Åke Rimborn till exempel? Jag vet inte, vilka. Han har ju Eller? sagt massa vittnesmål, han har ringt folk som har sagt att det var teatermord och sådana saker, eller antytt det, och sen så kan han inte lägga fram några bevis för att de skulle ha sagt det. De skulle ändå ha intervjuat dem med en bandspelare då, och som Erik Amgoff gjorde. Han dokumenterar ju allting. Varför gör ni inte det? Utan det är bara hans minnesbilder liksom. Så får var och en göra sin egen tolkning av vad jag menar med det. Liksom. Så att Vi får det höra finns inga om bevis. Claes har några synpunkter på det du berättar här idag. Det har han säkert. Ja, men du får väl se om man kan lägga fram det då, något bevis. Men sen har jag några tips till Claes Hedberg. Och det, sätt inte och peka på mörkläggningen och påstå att det är ett bevis för teatermordet. Om du kan bevisa att det är en mörkläggning, det bevisar inte att det är teatermord. Så blanda inte ihop de två sakerna. Tips två, det är som sagt, sätt inte och flexa med folks namn och så klipper du sönder deras vittnesmål och felciterar människor. Så gör man inte, utan du får ta med hela vittnesmål eller ingenting. Du kanske inte sitta och felcitera folk. Och sen tips tre, det är att du i nästa video, Claes Hedberg, gå ut nu och lägg fram bevisen för teatermordet. Sitt inte och lägg massa teorier. Nu vill vi se bevisen. Jag har ju hört ryktesvägen om att du har bevis liksom som du sitter med. Lägg fram de bevisen inför teatermordet så att alla får se att du har rätt. Så nu är det upp till bevis, Claes Hedberg. Upp till bevis.
Det var Och en det var lång det. intervju idag och Ja, det återigen. blev det långt idag också. Ja. Vi Nej, men trodde på en det timme blir ungefär, intressant. men det blev Ja. lite längre. Ja, det blir stickspår som vanligt då. Det finns så mycket kul att prata om liksom, så Oh ja, man massor, massor. nu får jag väl höra att jag är raljant och låter självsäker och det är alltid bara fel, men då får väl folk säga det liksom. Jag har inget problem med att få kritik liksom. Det var som vi sa innan också. Finns det poliser som vet någonting, även om ni sitter på sekretessavtal och liknande, de lär väl gå ut någon gång, de här sekretessavtalen. Gör det som Erik Norell. Han går ut och berättar sin historia. Han är 85 år gammal och Ja. kände bara att han ville berätta nu innan någonting annat händer i livet. Och Ja. ni får den chansen, jag finns här. Precis, nu har ju du öppnat den kanalen. Nu har ju andra poliser kommit till dig, så då har ju du redan paxat den kanalen så att säga. Så det är nog mycket sannolikt att det kommer komma fler. Det har ju redan kommit, var det 2-3 stycken poliser, va? Så Ja. det är Vi nog får se om de väldigt vågar gå ut sannolikt. alltså. Ja, men det är nog stor chans alltså, med tanke på att poliserna har hittat till dig redan innan. Så då är det nog stor chans att det kommer fler, det tror jag. Jag hoppas det i alla fall. Det vore intressant att se om jag har fel. Kommer någon polis och lägger fram allting så bara, agenten hade fel. Det var jobbigt. Jag Sitter man kan som säga att alla Claes jag inte Hedberg sen och svär över andra som lägger fram teorier. Jag kan säga så att alla jag intervjuar, jag är lite kompis med också. Ja. Och jag har full förståelse för att människor har olika synpunkter. Och det är därför jag släpper fram alla också som har något intressant att berätta. Claes är en bra kompis med också, precis som med dig. Ja, jag visste, men låt honom prata. Han har rätt att uttrycka sin åsikt. Sen om det är en åsikt eller fakta, det Men det skulle vara är väl kul om Claes och du hade satt där nere bara med en fika och fått diskutera lite grann på tu man ja. hand utan kameror och grejer. Ja, jag är inte så intresserad av att lägga tid på det här teatermordet. Alltså den här videon gör jag bara nu för att jag vill ge ett svar på hans video. Jag är inte intresserad. Alltså jag kan ju göra det om jag måste, men liksom det finns viktigare saker än att prata om pruttgubbar med blod liksom. Men jag kan ju säga det också att där finns säkert många tittare där ute som har synpunkter på vad folk säger i de olika intervjuerna. Ja. Och här i slutet på programmet nu så har ni möjlighet att kommentera detta i kommentarsfältet. Ja, Och så får vi men se ifall det kommer in så pass många kommentarer så att vi ja. ringer upp antingen dig eller Claes. Ja. Ja, men det kommer väl de här vanliga. Någon liten felsägning och sen säger de att jag är mytoman, och det kommer väl komma den här gången också antar jag. Det har jag gjort på de andra videorna. Det lär komma. Men Det finns väl inga människor som är 100%. Man säger väl fel lite då. Det gör ju alla. Ja, absolut, men då får Ett man ju namn säga eller det. ett Ja, klockslag eller... självklart. Uppenbarligen, nu finns ju teknisk bevisning för att jag säger fel, va? Det är ju besvärande. Då får väl folk ta upp det och säga då att jag tittar vad fel han sa. Ja, men gör det då, liksom. Ja, det ska bli Ja. intressant att följa detta. Och i vanlig ordning så... Ja, ett verkligt drama. Så Lurat kan man väl folk. säga. Ja, då får jag ge dig en stor eloge för att du Ja, ville men det är samma som vanligt, diskutera det Thomas. här idag. Vi är väl också kompisar som sagt, så det är väl Ja, kul. men det är klart vi är. Och Visst, jag vi är har blivit godkänd det av Cat and Lady i så under fall. tidens gång här. Ja. Så Ja. att, nej men det är som jag har sagt igen, jag har fått så jättemånga kontakter och upplysningar och samtidigt också lärt känna många nya människor tack vare att jag gör de här intervjuerna. Jag har Ja, fått visst. jättemycket kontakter från både Claes och från dig och liknande saker och ting att gå vidare med. Så att jag är jättetacksam för alla Ja, de men här det förtjänar du, diskussionerna. Thomas. Det förtjänar verkligen, alltså. Det tycker jag. Och det som Det jag har ser jag sagt stor. innan också, som du också vet om, att jag är ute efter att samla på mig pusselbitar. Den Ja, ena just efter den andra. För det. att se om det är någon pusselbit som passar in. Och det är som Skandiamannen också sa, man måste ha alla pusselbitar för att kunna lägga ett pussel. Precis. Och det sa han ju och jag kan bara hålla med Skandiamannen. Och sen var det väl bara tråkigt att han blev uthängd som en illbatting kan man väl säga. På gammalt språk av Ja. Palmeutredaren Christer Petersson. Han snackade för mycket där och sprang omkring och ville lösa Palmemordet själv, tror jag. Så då blev det att han slog knut på sig själv där. Han gjorde lite för mycket teater och det hela.
Det är vad jag tror i varje fall. Att han Han är ville sjunde väl Palme. synas lite, det är väl egentligen det enda som jag tror att Ja, han det var ju ville. hans 50 miles of fame liksom, som han tog chansen och sen så då vände de på det istället. Och det Och är ju så bara det för har det gått så till. vill man då göra honom till åtlöje genom att peka ut honom som död. Alltså när han då är död och sen. Ja, det är för att han är död som de väljer att använda honom. Det säger Så de ju i enkelt, presskonferensen. så enkelt, så Ja, enkelt. riktigt simpelt. Stort tack och så får Detsamma, jag hoppas att Thomas. du får en bra dag idag igen. Ja, det får jag. Det hoppas jag verkligen. Du är med. Jag vet om att du gör lite viktigare saker nu också så att vi lär väl Ja, återkomma i visst. framtiden med någonting. Det gör vi säkert. Ha det Sköt gott, om dig. Thomas. Sorry. Detsamma. Ha det Hej gott. då. Sorry. Ciao. Hej hej.